kongruensböjning. 15 meningar, rätt eller fel? Vad är kongruensböjning? Jo, när adjektiv, substantiv och possessiva pronomen står tillsammans så böjs, ändras adjektivet och pronomenet efter substantivet. De blir olika beroende på om substantivet är singular eller plural, en eller ett ord. Ett ord, då blir det T på adjektiv och pronomen. En ord. Ett ord, till exempel ett bord, ett hus. En ord, då blir det ingenting på adjektiv och pronomen. En ord är ju till exempel en bil, en stol, en soffa. Singular. Singular på substantivet. Ingenting på adjektiv. Plural på substantivet. Då blir det ett A på adjektivet. Till exempel två fina bord. Det heter ett fint bord. Men i plural två fina bord. Min, som man använder till en ord. Då blir det ett A på adjektivet när man har possessivt pronomen min. Och mitt, som man har till ett ord, då blir det också A på adjektivet. Om de står tillsammans. Vi övade att skriva meningar. En del är rätt, andra är fel. Titta först och tänk. Sedan kommer facit. Det finns ett stort träd nära mitt hus. Vi har en vacker katt som heter Miso. Mina kuddar i soffan är vackra. I min kök har jag ett stora skåp. Mitt vardagsrum har grön och fin gardiner. I hallen står ett brunt skåp. Är dessa meningar rätt eller fel? Titta på adjektiv, min och mitt och substantivet. Pausa filmen och tänk. Det finns ett stort träd nära mitt hus. Den här meningen är fel. Det heter ett träd. Det är rätt. Och då ska det vara stort. Det heter ett hus. Då ska det vara mitt. Det är rätt. Här måste det vara ett T. Det finns ett stort träd nära mitt hus. Vi har en vacker katt som heter Miso. Här meningen är rätt. Det heter en katt. Ingenting på adjektivet. Helt rätt. Mina kuddar i soffan är vackra. Den här meningen är rätt. Det är plural i kuddar. Då heter det mina. Soffan är ju singular. Men kuddar är plural. Och det är kuddarna som är vackra. Så plural ger A
på adjektivet. Helt rätt. I min kök har jag ett stora skåp. Oj, oj, oj. Den här meningen var mycket fel. Det heter ett kök. Så här måste pronomenet vara mitt. Mitt. Och här har vi skåp. Ett skåp. Det är ju singular. Och då måste det vara ett T på adjektivet. Stora är om det är plural. Men vi har ett här. Och då vet vi att det är singular. I mitt kök har jag ett stort skåp. Mitt vardagsrum har grön och fin gardiner. Den meningen är fel. Mitt vardagsrum är rätt. Det heter ett vardagsrum. Det ska vara mitt. Men här har vi plural på gardiner. Och adjektiven här är tillsammans med gardiner. Det beskriver gardiner. Det är plural och då måste det vara A på adjektivet. I hallen står ett brunt skåp. Den här meningen är rätt. Det heter ett skåp och då ska det vara T på adjektivet. Helt rätt. Nästa sida. Mina fönster i köket är smutsiga. Gardinerna är röd och vita. Köksbordet är stort och fint. I trädgården finns en stor grön gräsmatta. I garaget står min fina gula bil. Pausa filmen och tänk. Vilka meningar är rätt och vilka är fel? Mina fönster i köket är smutsiga. Den här meningen är helt rätt. Vi har plural på fönster. Då blir det A på pronomenet mina fönster. Och adjektivet som tillhör fönster är A i slutet, smutsiga. Det är inte köket som är smutsigt, utan smutsiga är tillsammans med fönster. Och eftersom det är plural så är det ett A på adjektivet. Gardinerna är röd och vita. Den här meningen är fel. Ett litet fel. Det är ju plural här. Bestämd form. Plural. Gardinerna. Och då måste det vara A på adjektivet. Här A. Här inte A. Där måste det vara ett A. Gardinerna är röda och vita. Köksbordet är stort och fint. Den här meningen är helt rätt. Det heter ett bord, köksbordet. Här har vi bestämd form singular. Och då måste det vara T på adjektiven. Helt rätt. I trädgården finns en stor grön gräsmatta. Den här meningen är också helt rätt. Det är en gräsmatta
efter N-ord. Det ser man här, N, gräsmatta. Och då är adjektiven bara som de är. Inget T, inget A, eftersom det är en gräsmatta. I garaget står min fina gula bil. Den här meningen är också helt rätt. För vi har bil. Det heter en bil. Då ska det vara min, för det är en ord. Och har vi min, så är det A på adjektiven. Så alltid när man har min, eller mitt, eller mina, och sen adjektiv, och sen substantiv, då är det A på adjektiven. Det är bestämd form. Dubbel bestämd form. Sen har vi sista sidan. I mitt sovrum har jag två svarta filtar. Mina två fåtöljer är gråa. Golvet i vardagsrummet är ljusa. Badkaret i badrummet är gamla. Pausa filmen och tänk. Vilka meningar är rätt och vilka är fel? Nu kommer facit. I mitt sovrum har jag två svarta filtar. Den här meningen är rätt. Det är plural på substantivet. Och då är det ett A på adjektivet. Och här ska det vara mitt, eftersom det heter ett rum, ett sovrum. Mina två fåtöljer är gråa. Den här meningen är rätt. Vi har plural, fåtöljer. Vi har A på mina. Inte mitt, inte min, mina, eftersom det är plural. Och adjektivet ska ha ett A när det är plural. Golvet i vardagsrummet är ljusa. Den här meningen är fel. Det heter ett golv, golvet. Det heter ett vardagsrum, vardagsrummet. Men det här adjektivet som är tillsammans med golvet ska ju inte ha ett A. Golvet är ju bestämd form singular och det heter ett golv. Då ska det vara T på adjektivet. Golvet i vardagsrummet är ljust. Badkaret i badrummet är gamla. Den här meningen är fel. Vi har badrummet. Vi har badkaret. Det är substantiv. Och det här adjektivet är tillsammans med badkaret. För det är badkaret i badrummet. Det här är plats. Här har vi substantivet som är med adjektivet. Badkaret är bestämd form, singular. Då ska det inte vara A utan T. Det heter ett badkar, badkaret. Det är ett ord. Så det ska heta gammalt. Badkaret i badrummet är gammalt. Jag hoppas att du förstår hur man böjer adjektiv, pronomen, possessiva pronomen till substantiven.
Och jag hoppas att du hade många rätt. Hej då!